Och lär komma bild inom kort till er här, ja. Där har ni henne, Erik Stotti. Ja, då var skarp och det var stark och det är mål igen. Och då är det Tryggva Dotti som är 2-0. Hade inte en repris på 1-0, för då var målet helt tomt. Men det är ett fint spel ute på högerkanten. Hon stod och väntade så länge där ute. Och sen så lägger hon in den där bollen in till Katra Tryggva Dotti. Det var ett isländskt samarbete. Trots att Murphy sträcker ut sin fulla längd där. Där Karlsson. Nej. Ska bollen unnarensas så måste det ha betydelse. Boll för felvän Eriks dotter. Får ändå fram bollen till lagkamrat och här kommer ett utomordentligt läge och det är kvitterat. Och det är en riktigt bra träff hon får. Nu slår hon till igen alltså. Tryggva dotter för tredje gången den här säsongen. En aktion där från Miss Kristianstad DFF. Alice Nilsson och så Eriks dotter i farten igen. Det här kan bli riktigt farligt. Ny avslut på ingång kommer här. 3-1. Inte mycket att göra för Klara Ekstrand. Och det här är ett namn ni kommer att få höra mer om den här säsongen. Var så säkra. Tryggva dotter i två mål. Att lyfta den nu för Karlsson. Han får fortsatt bollen i spelar. Tryggva dotter! Och ett lika. Ja, bollbanan blir ju som på ett liknande sätt som vid BP sett någon mål. Så. Erik Stotti. Här ska vi se. Tryggva Dotti och det är bollen letar sig till slut in till ett 2-1 mål via stolpen och är det ryggen sen på Saga Andersson så gör Katla Tryggva Dotti 2-1 till Kristianstad. Alternativspelare rakt igenom på Tryggva Dotti och där sitter 4-1 målet också för Kristianstad. Ja, men det är ju faktiskt Ebba Thorén och via Sofia Reedy som tar den in så snyggt. Så hittar man Tryggva Dotti som får den här bollen.